Ja, förhöra, för annars mördar jag allihopa. Du verkar stressad. Ja, jag är lite stressad faktiskt. Jag har ett sätt som jag kan med min mun få den stressen att lätta. Jag är inte stolt av mig. Den gamla Gilfner har varit med förr. Gudskelov har jag inte många tänder kvar. Det är allt jag kan erbjuda just nu. Och jag kan säga så här. Jag förstår. Ska du sjunga? Ska jag sjunga i din trollflöjt om du fattar vad jag menar. Säger Boom. Det här är Isak Jansson. Här sitter vi och spelar lite rollspel här. Du har precis avbrutit en avsugning. Så tack för att ni ringde. Och vi kan väl höras senare. Ha det bra, musikhjälpen. Jonathan, och hälsa din nyfödda barn. Men Jonathan, kan du sköta dig? Jag har sett bilder, så jävla fin. Är mitt barn men fint tycker du? Men nu har jag en snubbot ändå.